Tjena allihop och välkomna till en ny video. Idag kör vi Farming Simulator igen på No Man's Land. Och nu har det börjat regna här, vilket är väldigt, väldigt otrevligt. Men i alla fall, idag så ska vi bala fältet och så nya träd tänkte jag. Eller kanske inte så, men hämta nya träd i alla fall så vi kan förbereda. Och sen tänkte jag bala fältet, men jag vet inte om man ska göra det nu när det spelar någon roll. Sen kommer vi behöva lima det fältet också. Men... fan, har inte en gamla på. Så, nu har jag det på i alla fall. Så nu kör vi upp till shoppen och hämtar... alla träden som står där och väntar på mig. Så det blir bra. Här står grollen. Och jag tror jag vet vad jag mer ska ta med på vägen hem sen. För jag vet kanske vad som kan behövas. Jag är lite trött idag för att spela typ hela dagen. Och jag har inte haft något att göra. Så jag är lite trött. Spelat i 6 timmar. Så jag är lite trött i ögonen. Jag hade hoppats på att pappa skulle komma hem snart så vi skulle ut och hem och köpa lite traktor, men ja, och vi är någon det. Jag tror inte det blir idag tyvärr. Så, då var vi framme. Bort med dig. Så. Massa skit. Så här i träden. Kanske blir att vi planterar träden nästa avsnitt, jag tror det. Men ja, för jag har inte hur mycket inspelningstid som helst. Men vi, fan. Ska vi se om vi kan pricka den här. Det här är lite krångligt kan jag tycka. Varför fixar de inte de där glitcherna? Jag vill ju att ett nytt farming ska komma snart. Bra spel. Jag har köpt 100 träd i alla fall. Det är 20 på varje och jag har köpt 5. 5 gånger 20 är 100. Vi kör tillbaka med säplingsen. Och så blir det bra. Då var vi hemma på gården igen och ja, det är fint att vi äntligen är hemma på gården. Nu så tycker jag att vi, jag tror att vi låter säplingsen stå kvar på vagnen eftersom att vi behöver inte vagnen mer. Och vi lastade jag och kan lastade av alla bajspallar. Men det var ju för att vagnen skulle bli ledig så vi kunde köra upp till shoppen med en tom vagn. Så. Jag menar riktigt, den här kommer vi inte sätta av. Vi kan sätta av den här inne. Och bara göra en liten snurr. Och det är så jävla gött alltså att kunna köra detta spelet. Vad heter det? Och ladda upp. För det är roligt att ladda upp med. Så. Ska ni se vad jag hittar på för galenskap och för jävelskap och bland lastare. Det kan ha blivit ett klipp där i videon för jag råkade komma åt en knapp så jag slutade spela in. Så, ja, vad som ni vet. Vad ska vi göra nu då? Jo, vi ska... helvete om min telefon dampar. Ja, vi ska ställa in tröskan. För det är bara att sluta när det regnar. Skärbordet heter det. Vet du, jag vet inte vad vi ska ställa jag. Det är lika bra att backa in det. När vi kommer in och kommer att riva ner hela lådan. Bara tur det. Jag får ställa han lite mer så här så vi kommer lite mer
harven sen. Vi ska harva. Så. Perfekt ju. Och nu efter det så ska vi ställa undan vagnen. Undrar vart den ska stå. Och kanske ska vända tröskan egentligen. De försöker in och framlänges eller få skärbordet stå ute. Men den kan börja ha den så här. Så ställer vi denna våra här utanpå. Så. Och nu när de rör sig så tänkte jag att vi ska bala det här fältet. Och då så får vi köpa en balmaskin. Den traktorn står väldigt dåligt där. Jag ska ju få hämta ett balspjut sen till den. För ja, vi förstår ju varför. När vi ska bala så är det bra med ett balspjut. Så. Tycker jag att vi köper bollmaskinen. Är det ens bra pris på bollar? Hur mycket får man ungefär? Man får ungefär... tror det är en 100 spänn per 1000 liter. Så det är 400 per boll. Ja. Det är ändå helt okej. Nej, men nu är inte priserna så bra heller. Biling till Norge. Ska vi vänta. Så. Autopiloten. Så köper vi diskgrej. Den här. Den har vi nog. Så. Då äger vi en bålmaskin. Hux fux. Så, Mr. Bala-bala-maskin. Det ska bli riktigt kul och spännande att köra med en bollmaskin, för jag har inte använt så mycket bollmaskiner på Farming Simulator innan. Det har ju hänt ett par gånger, men det här är ändå fint liksom. Perfekto. Då var vi hemma igen och vi sätter igång och balar detta fältet. Den börjar som att bli full. Och allting rullar på. Väldigt fint tycker jag. Så kan vi få lite balar också. För det är ju inte fel att bala fälten liksom. Det är ju mer värt att köra med balmaskinen och bara slå oss allting. Va? What the fuck? Jävla... Jaha. Jaha, nu fattar jag. Hade det varit på riktigt hade man gått ut och tagit av och satt på dem där framme, men eftersom att det är farming så de har inte utvecklat det så mycket. Men, åh. Skojar du? Alltså vi har ju en starkt, vänta. 115. 115, alltså varför har jag det här problemet i varenda video? 115. 98! Det ska funka utan problem. Funkar den här traktorn då? Det här är ju störigt ändå. 98 hästar behövs och jag har 115 och så funkar det inte. Fan vad konstigt. Nej, jag tar en liten paus här så återkommer jag när jag har hittat en lösning. Förmodligen inte en dyr lösning i alla fall. Då var vi tillbaka med denna traktorn här och eller jag hyrde den då. Jag hade riktigt dåliga svängar då. Så, det får ju det här blev lösningen.
Den här ska åka. Jajamän. Utan problem tog dagarna och takten med klasen av en jävla anledning. Det är 98 hästar på högst 115 år som bostad. Lite ondligt, jag tror inte det skulle fel faktiskt. Eller gjorde fel gång på den kostnaden. Oj. Ja, det hade varit lite bra att kolla på när den blev tomma. Close. Okej, detta här blir ju en liten trevlig stund. Så jag är tillbaka strax. Så kör vi en liten tablet här. Här är vi tillbaka igen efter den här timelapsen och nu har jag ju bålat hela fältet. Och den här traktorn funkade bra förutom att den är väldigt svår att svänga med. Men det får man att ta. De där pallarna gillar jag inte riktigt att de står där. Men det är ju lime, jag behöver ju lima det fältet. Så jag ska inte klaga. Den här traktorn är bra, kanske lätt att köpa den, men som ni ser den har väldigt dåliga svängar. Vilken traktor skulle vi kunna köpt? Inte i detta avsnittet då, så självklart inte. Finns inte jättemånga trevliga. 120 är alldeles för lite. Oj, okej, då ska vi se här. Finns det någon nice? Alltså, den här traktorn är inte nice. Inte den heller egentligen. Stark och ful. Den här kanske vi skulle kunna köpt. Men... Ja, vi får kolla på den traktorn och se. Jag kommer spara den så jag har den hela formingdagen. Och sen kommer jag såklart lämna tillbaka den innan natten så jag slipper extra betalning. Men den här traktorn här var riktigt bra faktiskt. Jag kan inte klaga på den. Så ja, och det får bli allt för idag. Tack så mycket för att ni tittat. Glöm inte att lämna ett fel som att dela, kommentera
prenumerera så ni inte missar nästa video där vi samlar valarna. Så ha en jättebra dag. Hej då!